Hej, Erika Karlberg här på Hills Golfklubb. Jag tänkte förklara lite om ett lurechip, hur vi ska lyfta ut och slå den. Som ni ser så ligger vi i ruffen och vi har en liten bit till pinnen också. Mycket grejer att jobba med. Vad jag tycker man ska göra då är att man tar en klubba, 9-8, så kommer rulla lite mer. Men eftersom vi ligger i ruffen här så kommer vi inte stänga bladet, utan vi kommer faktiskt öppna upp det lite. För att då hjälps den här bouncen vi har på klubban att komma igenom gräset. Vi får se hur detta går.